I den här videon så visar jag hur ni kopplar upp er Mac mot LND-MD och inte LND-elevnätverket. LND-elevnätverket kan vara konfigurerat när ni fick er Mac för att den skulle kopplas upp och få sina inställningar. Sen ska ni byta de inställningarna till LND-MD. Och LND-MD-nätverket är det nätverket som ni ska använda för det högre prioritet. Du får en högre hastighet. Och då också stabilare uppkoppling mot en Apple TV när man är trådlös. Det kan även gälla utskrifter i det här fallet. Så för att kolla vilket nätverk ni har så klickar ni på den här ikonen och tittar på den. Då är den uppkopplad till LND Elev. Och det gör den automatiskt. Jag måste se till så att den inte kopplar upp till Elev alls. Då går jag till öppna nätverksinställningar. Och sedan så klickar jag på avancerat. Och så letar jag upp LND Elevnätverket som kan ligga här någonstans bland alla nätverk som jag har varit uppkopplad till. Där har vi LND-elev. Och så trycker jag på minustecknet här för att ta bort den. Och så trycker jag på ta bort. Och sen OK. Och sen tar jag utför. Det är viktigt att ni gör det här. Så glömmer den bort den här nätverksuppkopplingen. Så den har inte lösenord till LND-elev. Och nu kan jag klicka bort det här fönstret. Och så ser jag att nätverket försöker nu koppla upp sig till ett annat nätverk. Och nu när jag tittar på den så ser jag att LND-MD är då nätverket som är uppkopplat till. Och då får jag betydligt högre hastighet. Och Apple TV kommer att fungera mycket bättre med en Mac. Tänk även på att när ni använder AirPlay, alltså kör trådlöst med Macen till Apple TV. Så är det ganska vanligt att film och strömmande media hackar. iPad är mycket bättre till det. Men om man ska visa presentation eller hemsidor och liknande, då fungerar det alldeles utmärkt att köra Macen trådlöst mot en Apple TV. Men så fort det är video så kan det hacka och det kan störa ganska mycket eleverna. De tappar uppmärksamhet om inte ljud och bild synkas bra.